växer framtidens skog. 100 miljoner plantor som när de växt upp kommer täcka en yta stor som 10 Manhattan. På våra plantskolor i norra Sverige följer vi dem året runt och ser till att de får en bra start på livet. Från frö till planta, hela vägen till deras hem i skogen. Det är vår och din gemensamma investering i att skapa en växande och hållbar skog. För varje träd vi avverkar planterar vi minst 2 nya. På så sätt kan skogen användas till att skapa hållbara produkter samtidigt som den fortsätter att växa. Faktum är att Sverige aldrig haft så mycket skog som idag. Det är här som det första steget mot hållbar förändring sker. Plantorna kommer under de närmaste 100 åren växa upp, binda koldioxid från atmosfären och till sist förädlas till produkter som kan ersätta fossila material i samhället. Det är därför SCA inte bara är ett bolag för dig som tror på skogen som råvara. Vi är också ett bolag för dig som tror på dess kraft till förändring.